god morgon! Idag så har jag tänkt göra en väldigt rolig tag som jag har sett flera andra har gjort den senaste tiden. Och den heter De 10 senaste böckerna. Så vad jag antar är att det är en tag som kommer handla om de senaste böckerna jag läst på ett eller annat sätt. Och det är faktiskt så att jag kan inte frågorna utan till. Och jag kommer inte ihåg dem heller, så jag kommer ha dem på mobilen. Så jag tänker att vi hoppar rätt in i första frågan. Och den första frågan är den senaste boken du inte avslutade. Och när jag tänker på den här frågan så kommer jag bara tänka på en enda bok. Jag vet inte om jag har struntat i någon bok efter den. Men den jag tänker på är ju då The Hazelwood, som ni kanske känner igen. Jag har ju pratat om att försöka ta upp den här snart igen. Så jag tror att det här är den senaste som jag fortfarande har oavslutad. Sen har jag ju ett gäng påbörjade böcker. Det här är nog den som jag har lagt ifrån mig och att den har stått i hyllan längst oavslutad. Så jag kör med den här, The Hazelwood av Melissa Albert. Nästa fråga är senaste boken du läste om. Det här är en bok som jag vet exakt vilken det är, för det är en bok som jag läste för inte så länge sedan alls. Ska vi se. Det är från mangaserien Ranma och en halv av Rumiko Takahashi. Det här är då volym nummer 4. Tredje frågan är senaste boken du köpte. Nu ska vi se, jag gjorde min bokhaul och jag köpte ju så många böcker samtidigt. Jag har inte köpt någon bok sedan dess. Jag vet inte vilken bok det var jag klickade in i kundvagnen sist heller. Men vi kan gå med, vi kör med Evermore. Det är som sagt flera böcker som jag köpte samtidigt senast. Men vi kör med den här, Evermore, andra boken i Everless-serien av Sarah Holland. Fjärde frågan är senaste boken du sa att du hade läst fast du inte hade gjort det. Och här känner jag lite som alla andra som har gjort den här taggen också, att jag tycker det är en ganska konstig fråga, för jag förstår inte varför man skulle säga att man har läst en bok fast man inte har gjort det. Det är ju som min oavslutade bok. Den vet nu alla att den är liksom halvt läst och sen har den stått i hyllan i typ 100 år. Och det är inte så att jag säger att jag har läst Sherlock Holmes fast jag inte har gjort det, så jag har ingenting att säga om den här frågan. Så de böckerna jag har sagt att jag har läst, de har jag faktiskt läst. Så vet ni att ni med 100% kan lita på vad jag säger. Men nu tar vi i alla fall nästa fråga. Och det är senaste boken du skrev i marginalen på. Och jag brukar inte direkt skriva i böckerna. Jag har faktiskt testat med en bok att skriva, inte direkt i marginalen, men på som små, vad heter de, små post-it-flärpar. Ja, ni får se. Det är i It av Stephen King. Då har jag ju inte skrivit direkt in i boken, utan jag har ju skrivit på de här plastlapparna. Jag vet inte om ni ser, men jag började skriva lite i början av boken och sen tröttnade jag på det. Jag tror inte att skriva i böcker är någonting för mig. Eller skriva under läsning är någonting för mig. Men det här är i alla fall första och senaste boken jag har skrivit i. Sen tar vi nästa fråga. Senaste boken du fick signerad. Jag har inte så många böcker signerade. Jag kommer knappt ihåg vilka böcker det jag har signerade. Men jag vet att jag har
Children of Blood and Bone. Solstenen signerad, och jag tror inte jag fått någon bok signerad efter det heller. Jag har tyvärr inte mött Tommy Adeyemi personligen, men jag vet att hon var i Sverige och signerade några böcker, så jag var snabb att köpa en. Så här har vi den. Nästa fråga är senaste boken du tappade bort. Och jag känner att den här frågan är också lite lik hur de andra har svarat som också gjort den här taggen. Amen. Jag tappar inte riktigt bort böcker. Jag har i alla fall inte gjort det än. Men jag vet att jag har i alla fall en bok som jag har lånat ut till en vän. För i alla fall minst 2 år sedan nu, tror jag i alla fall. Och jag tror inte hon har läst den än. Så jag har ju egentligen inte tappat bort en bok. Men det är ju trots allt en bok som saknas i hyllan, trots att jag vet vart den är. 8:e frågan är senaste boken du fick ersätta. Och jag tror jag vet, jag ska kolla i bokhyllan. Ja, precis. Jag har ju egentligen inte ersatt den här boken än. Det är Dragon Ball, Drakulernas hemlighet, första boken i den här manga-serien. Och jag har läst den här så många gånger, och min syster har läst den så många gånger, att den är väldigt sliten. De första sidorna har trillat ut och vi har fått tejpa. Jag vet att det är många som har sagt att de inte tycker om att ersätta böcker, för det är ju då charmigt på sitt sätt. Men när jag såg den här boken på second hand för 15 spänn så kände jag att jag ville köpa den. För skulle det bli så att den här någon gång blir oläslig, så vill jag kunna ha en backup. Så jag har egentligen inte ersatt den här än, men jag tycker det är skönt att veta att jag har en backup ifall det skulle vara så att alla sidor plötsligt ramlar ut av någon anledning. Så jag har inte ersatt någon bok än, men jag har en backup. Så om vi går vidare till nästa fråga, så är det senaste boken du hade en hård diskussion om. Och det här är också en sån fråga som jag känner att det är många som har ungefär likadant svar på. För jag är inte en person som direkt har hårda diskussioner. Och jag känner inte så många som läser heller, så det är jättesvårt. Jag minns inte direkt när jag haft en hård diskussion om någon bok. Möjligtvis under grundskolan när jag och en kompis läste väldigt mycket manga. Men det var absolut inte att vi hade olika åsikter, utan det var mer vi tyckte om att prata om det vi läste. Så en hård, glädjefylld diskussion kanske jag haft, men det var väldigt, väldigt länge sedan. Sista frågan är senaste boken du inte kunde få tag på. Och min första tanke var ju egentligen när jag ville köpa Everless. Nu har jag ju fått tag på den här, men det var ju det här problemet med att jag inte ville ha den så här rifflad. Eller i deckled edges, eller vad det nu kallas. Så sätt har jag inte fått tag på exakt den boken jag vill ha. Tydligen så går det inte att få tag på en bok med liksom skurna sidor. Men om vi tänker en bok som jag absolut inte har fått tag på än, eller säkert aldrig kommer att kunna få tag på, det är, jag kommer inte ihåg titeln just nu. Jag tror det var A Beautiful Life någonting. Jag kommer inte ihåg titeln. Men författaren är Lindy Tseng. Och hon är en YouTuber. Och hon skriver om, jag vet inte vad hon skriver om. Jag antar att hon har skrivit om sitt liv och hur man finner lyckan i små saker och hur man ska, ja, men tänka för att få ett vackert, harmoniskt liv.
Det känns som jag bara babblar nu, men jag har för mig att det var lite åt det hållet den här boken riktade sig åt. Och jag tycker verkligen om att kolla på hennes YouTube-klipp och följa henne och hennes familj. Och jag tycker det är så roligt, så när jag fick veta att hon skrev den här boken så kände jag att jag verkligen ville köpa den. Men sen så lyckades jag inte få tag på den och nu har den säkert tagit slut. Så jag antar att det bara var ett visst antal böcker som hon gav ut. Så jag fick inte någon. Men där är då i alla fall en bok som jag inte fått tag på. Så det här var då alla 10 frågorna av de 10 senaste böckerna-taggen. Jag tycker absolut att du också ska göra den här om du tyckte att den var rolig. Jag tycker som sagt att det är jätteroligt att kolla på när ni andra också gör tags. Så har du inte gjort den här än så skulle jag rekommendera att göra den. Men det här var i alla fall allt för mig idag. Tyckte du om videon så gilla jättegärna. Glöm heller inte att prenumerera så missar du inga av mina videoklipp. Ha det i alla fall så bra så ses vi nästa gång igen. Hejdå!